kanske själv vill presentera melodierna vi får höra. Jo då, vi tänkte börja med en vals utav vår far, riksspelman Jon-Erik Öst uppe i Meselefors. Han har en vals som han kallar Meselejöken. Ja, det var specialskottisen där. Ja, vi fortsätter med en vals som du har gjort och som du kallar för Lindövalsen. Vad vill du berätta lite grann? Vad det är för någonting? Ja, hörru, Lindön, det är en ö utanför Alby samhälle i Medelpad. Och där på den ön fanns det en dansbana som jag faktiskt gjorde mitt första framträdande någon gång på början av 20-talet. Ja. Och därutav kommer Lindövalsen. Jaha. Då tar vi den då. Ja, det gör vi. Ja.
Så följer en mazurka som jag har gjort, och den kallar jag för Djurgårdsfärjan. Och det är utav den anledningen att jag har åkt med färjan i 18-20 år snart. För jag spelar ju på Skansen varje sommar. Och då tyckte jag att den borde ha en liten melodi. Och den kommer här. Så ska vi ta en polka som Ivan och jag har snickrat ihop tillsammans. Det gjorde vi 1938 uppe i Sundsvall på ett hotellrum. Det var så att vi skulle ha ett radioprogram därifrån, 11:55 eller vad det var på dagen. Och på morgonen så fattas en låt i programmet för oss. Med påföljde att vi fick idén att vi skulle göra en låt själv. Och vi gjorde en polka som vi kallar för Riala polka. Syster uppe i Bollnäs, Anna Öst. Hon har eget kapell där uppe och så där. Hon har gjort en vals som heter Sjömansdebut. Thank you.
tackar vi för oss och ber att få avsluta med en polka som heter Jannes favoritpolka.